Kvart kvar till match, ja. Sista omgången, ja. Och vi värmer upp på fel sida. Vad händer? Ja, vi gör en rokad. Vi vi greppar efter halmstrån. Ja, vi försöker hitta på det sista vi kan nu. Vi kommer ta foto innan matchen idag till och med. Ja. Och sen kommer vi att vi byter skylt, hemma borta skylt, så att vi tittar in hur motståndarna har det i sitt avbytarbås i vanliga fall. Oj. Ja. Martin Brogren. Vi kan video på plats. Ja. Vi kan video på plats. Martin Brogren, ja. Viktig match. Du tillhör den defensiva delen i Viggan. Hur löser vi den uppgift? Ja, jag tror det kommer ligga mycket hos offensiven idag. Jag snackat innan om att vi måste vinna antagligen. Och jag ska inte tänka så mycket defensivt utan våga framåt och ha kul, våga vinna. Så jag tänker offensivt. Framåt, inte bakåt. Så går vi in 100% här och så vinner den här jävla matchen. Kör Viggan på tre. 1, 2, 3. Viggan! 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 Viking Pettersson, 2-0 i halvtid i Viggan. Ja. Ser inte bra ut första 20, vad händer sen? Nej, men sen rycker vi upp och så skapar en väldigt massa bra chanser. Offside första målet. Ja, offside kanske första målet, nej det tror jag inte det var, men
Vi ryckte upp oss som fan och vi bara fortsatte så här andra halvlek. Ja, de verkar lite bittra i bortalaget. Ja, det är bara bra det, så håller de bittra hela matchen ut också. Ja, kör hårt med andra. Tack. Vad kan du ge för inside information här om de andra matcherna? 1-0 till Helsingborg och 0-0 Viksjö Kista. Det är vad jag vet. Christian Fjärby. Yes. Yes. 2-0 i halvtid, 45 minuter kvar. Vad har du sagt? Fortsätta jobba och försöka hålla i boll. Och sen ända in i till slutminuterna bara. Ja, men du har ju lagt en bra grund där med ditt 2-0 mål. Yes. Kul att man kan omsätta uppvärmningsskotten till snygga mål på i match också. Precis, jag hade sista där så slutade jag där så skulle jag ha dem på matchen sen. Så att det var det jag gjorde. Ja, kör hårt med andra. Yes. Är det slut då? Ja. Loberg, Arvid. Kan vi få lite bekräftade uppgifter att Hässelby har vunnit med 2-0? Ja, det är inte slut men det är väl så. Ja, du sammanfattar alltså med att det är slut. Japp.